så mycket bättre. Så att hon rör på sig. Nej. Feja, syns du inte? Kolla boxen då. Nu gör han, oj, han hoppar. Så kommer han sig ju inte upp i kedjorna heller, tackar. Hela stelen och trasslar, allt är fel. Oj! Mm. Så han kom ju inte upp. Vad sa du? En lill hund. Så boxen. Kom. Hej, lugn nu.